Hej fredag. Oj, vad konstig inledning. Men jag mår inte så jättebra idag. Det är fredag som sagt och vad är klockan? Ja just det. 12 och 51. Så 10 i 1. Jag måste gå 2 gånger. Jag har legat. Alltså jag mår inte bra idag. Så jag har legat hela dagen. Hela förmiddagen ska jag säga. Jag åt ingen fokus, by the way. Så jag har bara ätit någon typ av lunch. Och ja, det är som det är. Faktiskt. Men jag har ätit jättedåligt de senaste dagarna nu faktiskt. Oops, vad menar vi inte ska på snubbla på? Ungefär varannan dag har jag ätit dåligt. Ungefär. Jag har faktiskt riktigt bra igår. Jag är jättestolt över mig själv. Och jag har mina perioder där jag äter jättedåligt. Så det är liksom inget ovanligt alls. Det är den 20:e så jag har fått mina pengar. Jag ska föra över. Och jag ska börja spara till en telefon nu. Jag är så taggad. Och det kommer inte bli den summan som jag har räknat med fram tills iPhone 5 släpps. Och jag ska satsa till den månaden där. Jämte till den här situationen. Nu är solen på här. Jag behöver nog inte ha tjocktröja, men jag tar mig in ändå. Just det, jag skulle kolla det också. Jag håller på och jag har en powerbank kvar. Jag vet inte om jag har fått sämre batteri på telefonen nu. Jag tycker att jag laddar den mer än vad jag brukar. Men jag behöver inte ladda dem nu. Det är lite onödigt. Jag har en powerbank som är rätt stor. 2000, vad det nu är för något. Så det ska klara sig till imorgon i alla fall. Och så kan jag ladda under natten. Och sen har jag ju de tunna små som jag köpte på Tiger, ni som vet, ni vet. Här är den också, den skulle jag kunna ta idag. Så. Jag vill ha ringar på mig idag, känner jag. Fest hela morgonen och förmiddagen har gått. Nej, men jag känner mig där ledsen idag. Jag skulle egentligen tagit mig en promenad och känt mig, gud vad jag är nyttig, jag är jättestolt och bla bla bla. Och jag har kommit igång med min basic träning och whatever stuff. Men jag ska försöka imorgon. Jag ska faktiskt därför att tanken är där. Jag är så jävla stolt av att jag vill verkligen försöka. Och när jag försöker är det att jag liksom tänker liksom, jag ger inte upp tanken. Jag skiter inte i tanken. Jag gick en omväg i stan för att ta bussen hem både tisdag och onsdag. Bara där är jag skitstolt. Men jag vill ändå inte tappa greppet. Jag vill bara vänta in tisdag och onsdag bara för att gå de promenaderna. Jag vill ha en dag till. Jag har mina 3 dagar där jag vill röra på mig slash träna. När jag har kommit igång med mitt jobbande och alltså när det är halvhugget i sten. Jag kan ju alltid byta. Jag kan alltid känna efter när det var inte riktigt här jag ville vara. Då måste vi tänka om igen. Men när jag har fått de här dagarna vi har kommit fram till, och det är tisdag och onsdag, är det inte alls det. Det är onsdag och torsdag jag ska ha. Så tänker jag träna tisdag, torsdag, söndag är tanken. Och då betyder det att det är mina 3 dagar. Det måste det bli. Tisdag, torsdag,
Gud vad det, som sagt, jag mår jättedåligt. Har vi papper och penna här? Ja, det har vi visst det. Jag ska skriva upp det. Nu så. Nu har vi dagarna här. Jag vill träna på sen när jag kommer igång med jobbandet. Som sagt, nu är jag upprepar mig väldigt mycket här. Men då ska jag jobba onsdag, torsdag. Och då tänkte jag träna på onsdagen. Skål, välkommen. Onsdagen. Och sen jobbar jag då torsdag bara. Och sen om jag vill gå hem så gör jag det. Om jag inte orkar så gör jag alltså whatever stuff. Då tar jag det därifrån. Och fredagen tänkte jag ska jag träna och söndagen. Så jag har liksom varannan dag. Och 3 dagar i veckan är minimum jämt till träning. Jämt till de som fattar sig på träningar och sånt. Men max 3 dagar i veckan, det är bra. Men desto fler dagar i veckan man tränar, desto bättre är det. Men jag har inte psyke till det, jag orkar inte. Och jag ska inte behöva förklara mig jämt till det varenda jävla gång jämt till situationen heller. Liksom. Och jag vill börja träna, jag känner sug jämt till att gå ner och träna. Men idag jag hade gråtit mig igenom det. Jag hade gjort det. Så att jag får börja långsamt. Som jag alltid får göra jämte till när jag börjar jobba. Så det har alltid varit så här. Det är ännu värre här. För att just nu kämpar jag med mig själv igen. Jag försöker bygga upp ett liv här. Det gick, jag tyckte det gick jättebra när jag flyttade in. När jag fick LSS:en. Det flöt på och jag hade liksom nu. Nu börjar det bli komplicerat. Nu är jag liksom. Jag vill bara att det ska flyta på. Och jag vill bara att det ska fungera. Men det är inte så lätt. Och det fick jag ju känna av i onsdag. Så att det är inte så lätt. Så liksom. Ja, nej. Det är så boring. Men i alla fall. Jag får se vad som händer utöver helt enkelt. Helt enkelt faktiskt. Ja. Jag funderar lite på jämte till min almanacka. Jag älskar den almanackan jättemycket, det som jag har gjort. Men jag funderar på att bara skriva i datum i en bok. Jämte till när jag planerar in saker och ting. Istället och ha den mer som kladdbok utav. Nu har jag ju hela detta året i här, men boken gick ju i söndag. Vi redde ut det rätt bra, det måste jag faktiskt säga, men det är väl inte perfekt liksom. Det var lite synd att den gick, att jag skulle bli så arg, men det är frustration som gör, alltså när jag är så här. Om någon hade pushat till mig, alltså pushat mig jämt till någonting till mig idag, oavsett vad det hade varit, jag hade liksom blivit rosenrasande, för det går inte. Jag har lite lättare ångest idag för att jag är så trött. Det är tråkigt, det är jättejobbigt psykiskt. Jag kan inte göra något, det är bara att jag hör det ut. Och jag vill inte ha massa kommentarer. Men gå en promenaden då. Jag kommer gråta mig igenom promenaden. Jag vill inte det. Jag hatar det. Alltså det gör. Det gör mig mer. Mer frustrerad. Av att jag måste pusha mig själv in i det sista. Än att det gynnar mig. Att det tycker jag. Alltså om jag kan gå promenaden imorgon. Och kan njuta av det istället. Och känna att jag kan ta min powerwalk. Då gör det mer nytta för mig psykiskt och fysiskt. Än att jag ska ta det idag och kämpa mig igenom en promenad som jag egentligen hatar. Jag hatar mig själv. Jag hatar den här situationen. Jag kan inte göra någonting åt det. Jag blir inte friskare. Men jag trodde inte att jag skulle krascha så här mycket. Igen. Faktiskt. Det blev ett bakslag. Det blev det faktiskt. Men man lär sig hela tiden om sig själv. Man gör ju det. Jag kommer att utvecklas här också.
Men det kommer ta tid. Och jag brukar säga att det får lov att ta tid. Men just nu känner jag liksom bara så här, vad är det jag utvecklas med det här egentligen? Jo, lite med att jag är den jag är. Och jag har insett det för många, många år sedan. Men jag kände liksom att jag mådde så här dåligt. I Arlöv också. Men då hade jag mer tyngre ångest. Jag har ångest för att jag är så trött. Men jag har egentligen inte ångest. Vad ska jag förklara det här? Jag har ångest för att jag är trött. Men jag hade ångest i Arlöv för att jag var där. För att jag mådde dåligt för att jag var där. Alltså det är helt sjukt att den ångesten har släppt så mycket redan. Att den inte finns kvar när jag åkte ner till ditt och datt i tisdags. Jag mådde inte dåligt. Det var inte jobbigt att öppna upp dörren. Det var inte jobbigt att klä på sig jämte till situation. Sen att jag är övertrött. Jag har inte kommit igång med tid och rum jämte till situation och så här. Det är någonting helt annat jämte till tröttheten överlag. Men ingen ångest överhuvudtaget. Ingenting alls. Det var så jäkla skönt. Ja, faktiskt. Det var så jäkla skönt. Samma sak i onsdags. Ingen ångest där heller när jag skulle iväg. Det var bara det att jag hade kryddat till det. Jag trodde jag skulle vara ledig, men det skulle jag visst inte vara. Så liksom. Ja. Man fuckar upp det. Man gör faktiskt det ibland. Och det är mänskligt. Som tur var så jag skulle ha kollat almanackan och frågat på måndagen. Och sen ändrat att jag inte skulle vara ledig. Så att ja, men skitsamma. Det blev ju bra för att jag åkte ner dit där. Men det blev inte bra för att jag fick ett sånt utbrott. Men jag är den jag är. Det är bara så. Nu har jag pratat alldeles för länge. Jag ska skicka på 1177 också nu. Jämte till min kurator. Jag gjorde aldrig det igår. Jag ska göra det nu. Faktiskt innan jag börjar sätta mig och redigera. Och sen ska jag fixa med mina pengar. Jag älskar det. Jag älskar det så mycket. Vi ses när vi ses igen. Väldigt mörkt. Men i alla fall. Jag har avslutat dagen idag egentligen. Men i alla fall. Klockan ska bli 4. Jag ska fixa med kostdragen av. Det ska också bli riktigt gott. Jag hoppas på att det blir bra. Det är ju huvudsyftet. Alltså ni får stå ut med hur jag ser ut. För att jag orkar inte. Jag har inte legat ner någonting idag. Jag har redigerat. Vad jag gjorde? Jag gick in på 1177 och skickat meddelande till dem. Kuratorn. Det var faktiskt rätt skönt att få skriva det. För jag behöver det. Och vad var det mer? Jag har inte fixat med pengarna. För det tog alldeles för lång tid med redigeringen. Den är på utgång till YouTube just nu. Men den är så lång. Så det tar jättelång tid. Jag vet inte om det mäktar med. Det jag har gjort så att den ska. Vad heter det? Läggas ut när den är klar helt enkelt. Men den är så lång så att jag tror att jag får avbryta den. Jag sätter faktiskt mig ner nu. Och sen blev jag sugen på att fixa med nästa års almanacka. Jag har bara detta året i min bok just nu. Jag har påbörjat nästa års i den. Men jag kommer hoppa över det. Det var liksom. Jag undrar hur många månader in i nästa år jag hade. Jag har inte kollat det heller. Jag ville liksom inte det. Och då kände jag liksom. Men jag har en bok som jag har velat använda som dagbok. Sen jag köpte den. Jag vill använda alla mina böcker som dagböcker. Höll på sig med en almanacka.
Och jag använder 2 sidor jämte till varje månad. Men ändå så fick jag plats med 4 år i samma bok. Jämt till att jag kan skriva dagbok, jag kan kladda i den. Jämt till att jag behöver räkna ut olika saker och ting och så här. Men de andra 2, jag har inte gjort hela året. Jag har påbörjat det. Jag fuckade ju upp det lite. Jag ska faktiskt inte prova med något nytt. Jag ska köra det jag kör och det blir faktiskt bra. Då får jag hela månaden. För månaderna går ju in i varandra ibland. Och vissa månader är slutet på månaden är måndag till söndag. Så det var en månad som var det och då gick det inte. Det blev inte bra. Jämt till mitt tänk. Så jag fick sudda och göra om och lite så. Så det var lite smått frustrerande. Men jag blev faktiskt inte så jättearg. Alltså jag blev inte arg. Det var rätt skönt för att jag har gjort detta misstaget en gång tidigare också. Så. Men så tänkte jag. Men så skrev jag månaderna i alla fall. Året ut. Tänkte jag, men shit, det är för mycket papper. Så mycket dagbok skriver jag inte. Utöver. Jag gör faktiskt inte det. Och kladdar gör jag en del, men så mycket kladdar jag inte heller, för jag har 2 böcker här ute bakom er som jag vill ha som kladd, men de bara ligger och det är helt blanka papper. Men nu har jag det och nu kan jag slappna av i det, bara ta och bara rita whatever stuff liksom. Om jag inte hade haft dem så hade jag haft det kliat i fingrarna, jag måste köpa nu, lite så som jag var när jag ville ha det. Men i alla fall så jag fick så skrev jag månaderna till, nu ska vi se här, det är alltså det är så hemskt, det blev 23, så jag gjorde månaderna till 24 och 25 och sen tänkte jag, men det är 2 år och det är fortfarande väldigt mycket papper kvar i. Och så tänkte jag, om jag skriver i alla fall på ett annat papper och tejpar in året till 26. Och tejpar in som sagt. Och sen skriver jag 1-12 jämt till månaderna. Och sen kände jag, men det har fortfarande för mycket papper. Så blev det 27 också. Så jag har 4 år i boken. För att jag planerar inte in så mycket som en normal människa gör. Som har väldigt mycket viktiga saker att planera in och så här. Men jag vill ändå ha det. Jag vill ändå ha en almanacka. Och jag kan köpa min almanacka ute. Men det blir inte. Detta blir mycket billigare för mig. Boken kostar mig 60 spänn. Det är bara tid och rum som kostar mig i så fall. Och jag tycker det är ju väldigt mysigt att fixa och mycket med det. För det blir på mitt sätt, det blir min almanacka. Det blir väldigt så. Den är basic. Alltså jag ritar ju inte själv. Jag sätter inte in någonting jämt till situation. Alltså nej. Det är bara. Jag skriver halva dagens namn. Och sen är det datumet jämt till det. Så det är jättebasic verkligen. Jag kan se om jag kan visa en månad som är tom jämt till detta året. För jag har inte planerat in så jättemycket i framtiden. Så, men det gör jag inte nu. För jag har inte den här. Och jag hämtar inte för jag ska laga mat. Men ja, men det gör jag ju väldigt glad av att jag har påbörjat i alla fall. Att det är på gång. Att jag, alltså jag satte mig och gjorde det liksom. Och att det skulle bli 4 år. Det var jag inte beredd på. Det var jag faktiskt inte. Och jag vet inte. Här i 2 år. Och. Alltså 2,5 skulle jag nästan kunna säga. Så jag vet inte varför det har blivit mer år i denna. Men jag kanske har använt denna också. Det har jag gjort. Ja, där är kladd mitt i alltihopa där. Ja, just det. Just det. Så det, jag har ju använt boken som jag använder nu till almanacka tidigare. Som jag inte hade tänkt att använda som almanacka.
Så att, men jag är rätt låst vid situationen att göra mina egna almanackor. Och jag tycker det är kul. Jag tycker faktiskt det. Och det blir mina böcker. Det blir det jag vill ha. Det blir alltså liksom... Det är så skönt att man kanske hittar en almanacka som passar en. Men inte utsidan är så jäkla tråkig. Eller så är den alldeles för blaggiga. Alltså liksom så här. Och sen vill jag inte bara ha veckan. Jag vill ha hela månaden. I och med att jag inte planerar in så jättemycket. Så då ser jag alla veckorna på en gång. Det är jätteskönt, verkligen. Men i alla fall... det var det jag ville uppdatera med detta här. Men yes. Vi ses när vi ses igen som vanligt.